nu är det så att det är fredag och klockan är strax efter 11. Jag står lite i språng för nu, alltså idag när det är den bästa dagen i mitt liv. Jag och Madde ska spela in vårt första poddavsnitt på Acast idag. Och vi är så taggade. Och därför tänkte vi liksom att det är en asbra idé att liksom vlogga det här. Så att ni liksom får hänga med och liksom se vad vi håller på med. Gud, jag ser verkligen inte ut som mig själv. Jag har klippt mig igår. Så här ser det ut nu. Det är så vinkort. Jag älskar det. Jag håller på att bli van. Alltså jag trivs jättebra i det här. Men det här är i alla fall min outfit for today. Och det är ett par kostymbyxor från Chiquelle. En liten så sportig ziptröja från Naked. Jacka från Zara. Skor från Isabel Marant. Jag höll på att säga Sally Gouveltier. Väska Balenciaga. Och sen datorfodral från Print Networks. Dagen har precis börjat. Jag har sminkat mig och ätit lite frukost som ni såg lite. Och nu så ska Felix faktiskt köra in mig till studion. Och så ska vi möta Madde där. Och det ska bli så himla kul. Alltså ni förstår inte hur taggade vi är. Och vi har liksom lagt upp det här så bra. Och vi har planerat allting så. Det känns faktiskt fett bra. Dock är det liksom världens tristaste väder. Det typ regnar. Och jag bara, ja, taggad att mitt hår kommer stå åt tusen hållkanter sen. Men nu ska vi åka så att det inte blir sen. Stå still! Stoppar dagen! Oj, man, det springer in. Jag hinner ju inte ens filma liksom. Vad tycker du om mitt hår? Jättefint. Har du extensions? Ja. Gud, du ser ju alltid ut så här. Du är alltid så här fin. Jag gillar att du har fått så samma look som jag. Ja. Hermes. Haha, vänta. Men nu är mitt hår omväxat. Men det är här. Det är här. Okej, så idag. Gud, jag ser ut som en ängel typ. Från ser du? Jag är djävulen. Första gången i den här hissen och det blir inte sista. Här ser ni oss 7 gånger i veckan. Oj, nej, kanske inte så mycket. Nej. De vill ses 7 gånger i veckan. Så, hörni, nu har vi kommit in till vårat poddrum. Ja, det är vårat, endast vårat. Gud, jag måste sluta skratta. jag är så nervös, vi sitter bara. Gråter du eller skrattar du? Det är som när du hittar en spindel liksom. Man Men gud, jag skulle aldrig skratta och hitta en spindel. Jag hoppas att du förstår. Man får säga en sak man är lite besviken över. Det är kolorna. Det kunde varit bättre. Jag hade fått på sig mer. Vänta, får smaka. Vi ska podda, vi kan inte äta det här. Vi kommer att sitta och suga med 40 minuter liksom. Klicka på det. Ja. Okej, så nu har vi fått vårt poddrum. Och det är så tyst här, det är så isolerat att man hör sig själv typ. Här är liksom själva datorn som spelar in allt ljud. Nej men alltså okej, det här känns så bra. Vi har ju liksom, okej, fast papperna får ju fan inte låta. Men... David! Ja, okej, då ska vi sätta oss här. Den var inte stor då. Nej du, han var inte stor. Okej, om vi bara liksom ska pröva och se. Oj, i helvete vad det låter. Sätt på dem. Jag hör verkligen, men jag hör mig själv. Ja, jag vet. Det var jättejobbigt. Nu hör jag vilken gnällig röst jag har. Gud, men jag tror... Oh my god, vi kan köra ASMR. Jag tror jag aldrig hört min röst så här irriterande för. Nej, jo, jag har det. Men... Okej, så nu sitter vi här och ska... Nej, men ja, du lär ju inte öppna den där ändå. Det är lilla. Det där är ju en skruvkork, Madde. Nej, det är en pop. Jag lovar det. Den, it better pop. Vad hände annars? Ja, nej, men så här. Vi har ju liksom då gjort... ett litet
ett litet punktschema för vad som är viktigt för oss att ta med. Det här kommer ju såklart inte gälla under varje avsnitt som vi kommer göra, utan det här är mest för första avsnittet, för att vi är lite nervösa. Och bara skriver ner vad som är viktigt att ta med i det första avsnittet, så vi inte skenar iväg på jättegalna spår. Typ som... Vad gjorde du för det här igen? Ja, nej, det ska vi inte prata om. Nej, det ska vi inte prata om. Nej, men så vi har ett litet, så här, ja, men litet fusk-sheet, och det är liksom... Det kommer ju såklart inte vara under varje avsnitt, men... Vi känner att vi behöver det till det här. Men nu har vi gjort vår del av kopp te. Oj, det smakar verkligen kanel och gröt. Typ. Mm. Ja, och klockan är 12.08, så... Vi har 2 timmar på oss. Vi har 2 timmar. Nu ska vi sitta här och podda. Och ni får liksom sitta lite i bakgrunden och kika på det här. Men jag kommer stänga av ljudet nu, så ni får lyssna på lite härlig musik istället. Och så ska... så ska vi börja podda. Alltså, jag är så taggad på det här, för att det här, alltså det här kommer bli så bra, det här kommer bli så kul. Och jag hoppas verkligen att ni kommer digga det här. Men vi pratar mer efter första avsnittet. Så får vi liksom se. Jag ska se. Min Instagram. Nej, men ni kommer ju få liksom se hur det ser ut när vi sitter här och poddar. Alltså förlåt om vi liksom överexalterar. Ja, men det, alltså jag kan inte fokusera, för det är för mycket som händer. Vi behöver nog bara sitta i typ 10 minuter, samla oss lite och sen fortsätta. Mm. Fina fransar. Tack, Stefan. Vill du klappa? Oj. Men vi kommer prata med er mer efter vi har spelat in vårt första poddavsnitt, så vi kan liksom berätta för er vad det kommer handla om. Vi vet ju ungefär vad det kommer handla om, men lite mer då vad vi har fått med. Om det är kul, om det är skittråkigt. Om vi lägger ner allt. Nej, men jag skojar. Förhoppningsvis är det kul. Det låter som att vi pratar jättehögt. Okej, så nu ska vi dryck vår te, podda lite, och sen hörs vi. Jag blev skoj. Nu spiller Jennifer champagne över hela sig. Men jag tänkte vara lite smidig och liksom... hälla i de sista dropparna i munnen utan att så här låta så mycket. Och så var det jättemycket kvar. Vad mycket väl kommer fram. Jag känner liksom, var det här liksom, briker det här någons liv att lyssna på? Nej, absolut inte. Tänk att det här är ett intro om oss. Nästa avsnitt kommer ju vara ett ämne. Det kommer alltså innehålla. Exakt, det här är bara pilot. Vi har spelat in vårt första poddavsnitt nu. Hur känns det? Jag är så uttömd på energi. Ja. Jag är så trött för att jag har varit så här för länge. Så jag känner mig glad. Alltså det känns bra. De är ju så trevliga på Acast också. Men alltså, tjejen i receptionen, det är bland det trevligaste jag träffar. Jag vill att hon ska vara en del av mig. Alltså wow, vilken människa. Oj man, det är kär. Mm. Andra våningen. Så nu så ska vi röra oss ner till Norrmalmstorg, köpa något att äta, sen så kommer Felix och plockar oss. Ut. Oj, vilken fin julgranis. Nu har jag precis kommit hem och vi har lämnat av Madde. Hej Hugo. Vi har poddat. Det känns helt sjukt. Alltså vi har poddat. Gud, det var dill. Mm.
slutade de klockan 2:30. Och jag och Felix, vi har inte käkat lunch. Och skvätter. Hejdå. Så vi tänkte göra lite kantarellpasta. Det blir gott. Älskling, vad ska du göra? Okay. Cooking show. Då tänker jag att vi ska göra lite broccoli. Nej. Vi har inga kantareller. Ni är ledsen. Lek. Nej, mamma har kastat all svamp. Oh. Dåligt. Dåligt. Jag vet vad jag gör. Har du ett grönsaksmål där? Wi-fi? Wi-fi. Det är ju fan ärtor och grejer i mig. Ja. Och majs. Men Felix, du är jätteäcklig. Men Felix, kan du ha... du spottar ju! Vad är det som kom ut? Det är något som kommer. Du är så äcklig. Vad köper du för jävla nötter? Men de var goda. Det var någon japansk mix och... Vadå, det är bara korn liksom. Nu är klockan 15:08. Ja, ni såg ju mycket där. Och vi skulle göra kantarellpasta, men vi hade ingen... Vi hade inga kantareller som jag trodde vi hade. Så istället så gjorde jag lite potatis i ugn med gul lök. Alltså det har typ blivit min nya favoriträtt. Att göra potatis i ugn med gul lök. Här är mina händer. Varför kräks du för? Sen så gör vi lite grönsaksbollar. Och sen lite grönsallad. Det blir en sen lunch idag. Alltså jag är helt slut. Alltså man har ju typ gått och byggt upp de här nerverna inför att spela in det här poddavsnittet. Vad är det? Och nu när podden är över, eller när det första avsnittet är klart, då kan man andas lite. Fan, jag får inte ha musik i bakgrunden, älskling. Du vet det här, du vet reglerna. Jag hade ingen aning om det. Plus att det var du som satte på att spela igång när den var igång. Det var du som satte igång musiken. Den har varit på hela tiden. Får man svära på YouTube? Får man peka finger på YouTube? Och jag gjorde min egna lilla salladsdressing. Dressing. Och då hade jag balsamico. Och så hade jag vitvinsvinäger. Eller äppelvitvin. Ja, skitsamma. Salt, citronpeppar. Och... curry. Olivolja med basilika. Det var faktiskt gott. Så har man över det så här lite på salladen. Hihihi, så blir det inte lika torrt. Om man nu har en torr sallad. Det här blev vår lunch. Vego, eller grönsaksbollar med sluta Felix. Grönsaksbollar med potatis, lök, sallad och lite bearnaisesås. Hej hörni, så här. Nu är klockan 9:30, 9:20 och jag och Felix tänkte faktiskt dra till ett litet krök. För Felix lillebror har någon så här vlog-release-grej. För han var ju på Bulgarien i somras och så har han släppt en vlogg typ. Ja, så då har han ett helt krök för det här. Så jag tänker om jag skulle ha det för varje gång jag släpper en vlogg. Nej men faktiskt så ska vi dit och det ligger på Resorö.
Så då har vi bara fixat oss i ordning. Vi är hos Felix pappa, vi har käkat middag, vi har kollat på Idol. Men nu är det liksom världens paus och då tänker vi att vi drar härifrån. Så det här är det som jag har på mig nu. Jag fick faktiskt ett bud från Nike. Det är helt utan att jag visste om vad det var för någonting. Och då fick jag ett par skinnbyxor och en skinnkavaj. Och så fick jag en vit skjorta. Och det här är den vita skjortan och även byxorna. Och sen så lånade jag faktiskt en tröja från Felix lilla syster Klara. För jag tyckte den här var så jäkla cool. Och då slängde jag bara över den på skjortan. Och vek upp armarna lite grann. För eftersom att det är ett krök och liksom inte en fest så vill inte jag köra all in. Och grejen är, jag kom ju hit med mjukisar och inget extra byte så. Och jag har inga kläder här. Så det var ju tur att jag fick budet. För där fick jag ju liksom byxorna och skjortan. Och då kunde jag klä ner det mer med en tjock tröja. Så det här blir min outfit. Ska se vad Felix pappa tycker om det här. Var det fint? Jag har tagit på dig din nya. Ja. Men den är gulare. Ja, men det är en magtröja, det kan jag inte ha. Det är ju skinnpaj och så är det skjorta.